Jag ska inte swisha dig någonting. Nej, du ska inte. Hej Emil, vad kul att du är här idag. Hur mår du? Ja, jag är Mickad och då vill jag att du ska prata med mig idag. Prata lite nu. Här. Då tappar jag alla. Då tappar jag alla kompisar. Holma igår. På paddelbanan. Vi åkte och kollade. Holma sätter sig ner på knä liksom och bara slår racket i backen. Torsk skriver 3-0. Var det tufft igår, Holmas? Var det tufft igår? Tuff match? Ja, kör! Gött! Vad ska du göra där? Jag går i kyrkan. Hur fan kunde jag inte räkna ut där? Jag ska inte gå och snacka med Fast, för att han har absolut noll bra saker att säga idag. Han kan jag snacka med. Här har vi en rolig kille. Kolla in i kameran. Det är lugnt, för det drar han från ditt lön. Din lön sen. Vi måste gå och sätta oss på våran vanliga plats. Varför sitter du här? Kom du. Du vill inte att Karla ska bära något eller? Jag är redan själv på hela vägen. Så hur kände du dig idag då? Pigg eller? Pigg och redo. Pigg och redo. Bra. Nej, jag var först och hämtade den. Vet du vad? Jag bryr mig inte, för det här är min formroller. Eller det är inte min, men jag tog ju den först. Det har aldrig varit 3. Det kan du inte säga. Det här var lite kort där hoppreppet. Och så kolla på mig! Och så kolla på mig! Front textbar. Inga konstigheter. Det blev 28,5. Så var det 16 på ben, alltså en... Men det är så många reps, då hjälper de här. Bra tryck, bra, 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 bra. Bara det drygaste är när du ska bak och sen fram. Ja, exakt. Ja, för annars blir det så jävla hets. Nej. Fast den. Är det alla de här som vi brukar göra, eller är det bara den här? Nej, det är bara den. Bra nästa. Alltså hela vägen? Ja, tack. Nu är det 8 eller? 10, 8, 8 var fast. Är du lite gladare idag eller? Yeah.